Lektion 1. Utforska landmärken. Jag letade efter de bästa erbjudandena på turer för vår kommande resa. Har du några andra planer i åtanke? Jag vill utforska de berömda landmärkena medan vi är där. De är ett måste för alla resenärer. Det låter fantastiskt. Det finns så många ikoniska platser att besöka och jag kan inte vänta med att ta bilder. Ja. Varje landmärke har sin egen historia och att uppleva den personligen är verkligen speciellt. Absolut. Jag tror att det skulle vara fantastiskt att lära sig om deras historia när vi utforskar dem. Säkert. Vi kan till och med gå med på guidade turer för att få mer insikt om deras betydelse. Det är en bra idé. Dessutom kommer det att spara oss tid att ta reda på vart vi ska gå på egen hand. Exakt. Och vi kan få ut det mesta av vår tid genom att besöka flera webbplatser på en dag. Jag är redan exalterad. Låt oss slutföra vår resplan snart för att säkerställa att vi inte missar något. Lektion 2. Slå på värmen. Det är så kvavt och varmt här inne. Jag kan knappt fokusera på någonting. Det märkte jag också. Vi borde släppa in frisk luft för att kyla ner det här utrymmet. Absolut. Lite ventilation kan göra en enorm skillnad i komfort. Det kan det verkligen. Ibland behöver du bara en bris för att känna dig mer avslappnad. Exakt. Låt oss öppna ett fönster eller slå på fläkten för att få igång lite luftflöde. Bra idé. Jag känner att jag kan tänka klart när luften börjar cirkulera. Ja. Det är fantastiskt hur vår miljö påverkar vår produktivitet och humör. Säkert. Ett bekvämt utrymme möjliggör bättre koncentration och kreativitet. Jag är glad att vi tar upp detta. Det hjälper oss att komma tillbaka på rätt spår med vårt arbete. Lektion 3. Tvättserviceförfrågan. Ursäkta mig. Tillhandahåller du tvättservice på det här hotellet? Jag skulle verkligen behöva lite hjälp. Ja, vi erbjuder tvätthjälp för våra gäster. Det är ganska bekvämt. Det är fantastiskt att höra. Jag har några saker som behöver tvättas efter mina resor. Inga bekymmer. Fyll bara i tvättformuläret så tar vi hand om resten. Låter lätt nog. Hur lång tid tar tjänsten vanligtvis? Vanligtvis tar det cirka 24 timmar, beroende på tvättvolymen. Perfekt. Det ger mig tillräckligt med tid för att få ordning på allt. Exakt. Dessutom kan du njuta av din vistelse utan att behöva oroa dig för tvätt. Det uppskattar jag. Det är en sak mindre jag tänker på under den här resan. Lektion 4. Planera en utflykt. Visst, det låter bra. När ska vi åka på vårt lilla äventyr? Vad sägs om imorgon eftermiddag? Är det bra för dig? Imorgon eftermiddag funkar perfekt. Jag ser fram emot det. Stor. Vi kan göra en lista över platser att besöka så att vi inte missar något. Ja, låt oss planera vår rutt för att maximera vår tid att utforska. Jag älskar den idén. Det kommer att göra vår utflykt mer effektiv och njutbar. Håller med. Dessutom kan vi hitta några trevliga platser att koppla av och ta bilder. Absolut.
Att fånga minnen är vad det handlar om. Jag kan inte vänta. Imorgon blir en spännande dag full av utforskande. Lektion 5. Hitta rätt stol. Ja, jag hittade en mysig sådan med fina kuddar som ser perfekt ut att koppla av. Det låter härligt. Komfort är nyckeln när man väljer stol, eller hur? Absolut. Det är viktigt att ha något som stödjer ryggen och känns bra. Definitivt. Dessutom kan en mysig stol få ett utrymme att kännas mer inbjudande. Exakt. Och den är i bra skick också, vilket är en bonus. Det är jättebra. En bra stol kan hålla i flera år om du tar hand om den. Ja. Jag föredrar alltid kvalitet framför kvantitet när det kommer till möbler. Jag också. Att investera i en bra stol är värt det, speciellt för långa timmars användning. Jag är glad att lägga till den i mitt utrymme. Det kommer att bli min nya favoritplats. Lektion 6. Minnesvärda lärare. Den bästa läraren jag någonsin haft var Mr. Alvin. Han var historielärare. Åh, det är intressant. Vad fick honom att sticka ut bland resten? Han hade ett sätt att göra historien levande genom berättande och diskussioner. Det är otroligt. Engagerande undervisningsmetoder kan verkligen väcka intresse hos elever. Exakt. Han fick oss att känna att vi var en del av händelserna han beskrev. Jag älskar det. Det är fantastiskt hur passionerade lärare kan inspirera sina elever. Ja, och han uppmuntrade oss att tänka kritiskt kring historiska händelser. Det är en viktig färdighet. Det hjälper eleverna att analysera och förstå världen bättre. Säkert. Jag minns fortfarande hans lektioner tydligt, även år senare. Lektion 7. Resebestämmelser. Ja, så länge den uppfyller storleks- och viktbegränsningarna tror jag att jag tar med min resväska. Det är bra att veta. Det är alltid viktigt att kontrollera riktlinjerna innan du reser. Absolut. Jag skulle hata att komma till flygplatsen och upptäcka att jag packat för mycket. Exakt. Att packa smart kan spara dig mycket krångel under din resa. Och det gör det lättare att navigera genom flygplatsen, särskilt med bagage. Ja. Jag siktar alltid på handbagage endast om det är möjligt för att undvika förseningar. Det är en smart strategi. Det kan göra reseupplevelsen så mycket smidigare. Definitivt. Jag ska dubbelkolla mina väskor innan vi åker för att säkerställa att allt är bra. Bra idé. Det är alltid bättre att vara förberedd i förväg. Lektion 8. Hitta den perfekta passformen. Rätt. Jag vill ha något som passar min kroppsform och som får mig att känna mig trygg. Det är definitivt viktigt. Rätt passform kan verkligen förbättra ditt utseende. Exakt. Jag kämpar ofta för att hitta kläder som passar min kroppstyp. Jag förstår. Ibland kan det ta lite försök och misstag för att hitta vad som fungerar. Ja, och att få råd från vänner hjälper alltid också. Säkert. De kan ge värdefulla insikter om vad som ser bra ut. Det uppskattar jag. Jag kommer att ha det i åtanke när jag handlar nya kläder.
stor. Och tveka inte att prova olika stilar. Du kanske hittar en ny favorit. Det är sant. Moden handlar om att experimentera och upptäcka det du älskar. Lektion 9. Förstå armhävningar. Personen trycker sedan med armarna och lyfter den övre delen av kroppen över marken tills armarna är raka. Det är den grundläggande formen av en armhävning, eller hur? Det är en bra övning för att bygga styrka. Ja, det fungerar främst på bröstet, axlarna och triceps, vilket gör det mycket effektivt. Jag har hört att göra armhävningar regelbundet kan förbättra den allmänna konditionen. Absolut. De är ett bra komplement till alla träningsrutiner. Och de kan modifieras för att passa olika konditionsnivåer, vilket gör dem tillgängliga för alla. Exakt. Oavsett om du är nybörjare eller avancerad finns det alltid ett sätt att utmana dig själv. Det är det jag älskar med dem. Det är en mångsidig övning som kan göras var som helst. Ja, ingen utrustning behövs, bara din kroppsvikt. Lektion 10. Smärtstillande medels roll. Medicin, särskilt smärtstillande medel, spelar en avgörande roll för att hantera obehag. Ja, även bedövningsmedel som används av kirurger är avgörande för att kunna utföra ingrepp på ett säkert sätt. Exakt. De hjälper till att minimera smärta under operationer, vilket gör att patienter kan genomgå nödvändiga behandlingar. Det är en viktig del av vården. Smärtbehandling är grundläggande för återhämtning. Säkert. Det är otroligt hur långt medicinsk vetenskap har kommit på detta område. Ja, och pågående forskning fortsätter att förbättra effektiviteten och säkerheten för dessa mediciner. Absolut. Det är viktigt att använda dem ansvarsfullt och under medicinsk ledning. Definitivt. Att förstå deras fördelar och risker är nyckeln för patienterna. Jag är glad att vi diskuterar detta. Det är ett viktigt ämne inom vården idag. Lektion 11. Meningsfulla anslutningar. Med teknik som utvecklas så snabbt är det viktigt att vi strävar efter meningsfulla kontakter både online och offline. Absolut. Även om teknik erbjuder bekvämlighet kan det ibland kännas opersonligt om vi inte är försiktiga. Ja, det handlar om att hitta den där balansen mellan virtuella interaktioner och verkliga relationer. Exakt. Att engagera sig i genuina konversationer kan leda till djupare kopplingar. Säkert. Jag tror att även i en digital värld kan vi främja autentiska relationer. Definitivt. Det handlar om att vara avsiktlig med våra interaktioner, oavsett om de är ansikte mot ansikte eller genom en skärm. Rätt. Vi bör också vara uppmärksamma på hur mycket tid vi spenderar online jämfört med verkliga upplevelser. Ja. Att prioritera kvalitetstid med vänner och familj är avgörande för vårt välbefinnande. Bra sagt. Låt oss göra det till en poäng att få kontakt med andra på meningsfulla sätt, oavsett plattform. Lektion 12. Produktiva morgnar. Efter min dusch känner jag mig alltid pigg och sedan äter jag frukost. Det låter som en produktiv morgonrutin. Vad brukar du äta till frukost? Jag brukar äta något hälsosamt, som havregrynsgröt med frukt eller en smoothie. Det är bra val. En näringsrik frukost kan verkligen sätta en positiv ton för dagen.
Absolut. Det ger mig den energi jag behöver för att ta mig an mina uppgifter. Jag håller helt med. Tycker du att morgonen är den bästa tiden att planera din dag? Ja, definitivt. Det är tystare på morgonen, vilket gör att jag kan tänka klart och göra en plan. Det är ett smart tillvägagångssätt. Jag borde försöka göra mina morgnar mer produktiva också. Du borde. Det kan verkligen förändra hur du känner dig under dagen. Lektion 13. Community College möjligheter. Visste du att community colleges erbjuder en mängd olika program för studenter som vill lära sig? Ja, det har jag hört. De ger en fantastisk möjlighet för dem som vill fortsätta sin utbildning. Exakt. Från yrkesutbildning till överföringsprogram. Det finns något för alla. Jag älskar det. Det gör utbildning tillgänglig för ett bredare spektrum av människor. Säkert. Det är också en bra språngbräda för studenter som så småningom vill gå på ett universitet. Ja, och de mindre klassstorlekarna kan innebära mer personlig uppmärksamhet från instruktörer. Absolut. Det kan verkligen hjälpa eleverna att känna sig mer engagerade i sitt lärande. Jag tycker att det är fantastiskt att högskolor är så stödjande av sina studenter. Ja. De spelar en viktig roll för att bygga färdigheter för arbetskraften. Lektion 14. Professionellt nätverkande. Så du hoppas få kontakt med några proffs inom ditt område, eller hur? Ja, jag hoppas få träffa proffs som kan ge vägledning och mentorskap. Det är en bra idé. Nätverk kan öppna så många dörrar för din karriär. Exakt. Jag tror att det kan vara oerhört användbart att bygga relationer med erfarna individer. Säkert. Har du funderat på att delta i några branschevenemang eller workshops? Ja, jag planerar att delta i några konferenser där jag kan träffa människor inom mitt område. Det låter perfekt. Det är ett bra sätt att träffa likasinnade individer och dela insikter. Absolut. Dessutom har dessa evenemang ofta paneler med branschledare som kan vara ganska inspirerande. Definitivt. Jag tror att du kommer att tycka att det är väldigt givande att få kontakt med andra i ditt yrke. Lektion 15. Regeringens ansvar. Du vet, vissa människor tror att regeringen inte kan göra allt för sina medborgare. Ja, jag har hört det argumentet. De tycker att det ska fokusera på att ta hand om de starka och hoppas på ekonomisk tillväxt. Exakt. Tanken är att självförsörjning är lika viktigt som statligt stöd. Rätt. Det handlar om att hitta en balans där regeringen ger hjälp men uppmuntrar till oberoende. Ja, och det är viktigt för medborgare att också bidra till sina samhällen. Definitivt. En samarbetsrelation mellan regeringen och dess folk kan leda till framsteg. Säkert. Det uppmuntrar personligt ansvar samtidigt som det säkerställer att alla har tillgång till grundläggande behov. Jag håller med. Det är avgörande för långsiktig utveckling och välstånd. Låt oss hoppas att diskussioner som dessa leder till positiva förändringar i samhället. Lektion 16. Alkoholrestriktioner. Finns det några restriktioner för att ta in alkohol när du reser?
Ja, det finns gränser för hur mycket alkohol du får ta med dig över gränserna. Det är viktigt att veta. Olika länder har olika regler, eller hur? Absolut. Vissa platser tillåter ett visst antal liter medan andra har strängare regler. Jag antar att det är bäst att kontrollera de specifika reglerna innan du packar. Definitivt. Du vill undvika överraskningar i tullen. Rätt. Det är också bra att vara medveten om den lagliga dricksåldern i det land du besöker. Ja, det kan variera ganska mycket, och det är viktigt att respektera lokala lagar. Säkert. Att förstå dessa regler kan göra reseupplevelsen smidigare. Lektion 17. Kulturell suveränitet. Många samhällen är oroade över att bevara sin större suveränitet, som ensam kan skydda deras mångfaldiga och särpräglade seder. Ja, det är en avgörande aspekt för att upprätthålla kulturell identitet. Exakt. Att skydda dessa seder hjälper samhällen att frodas och hålla kontakten med sitt arv. Det är viktigt för kommande generationer att förstå och uppskatta sina kulturella rötter. Definitivt. När samhällen känner sig bemyndigade kan de bidra positivt till samhället. Ja, och det främjar en känsla av tillhörighet bland individer. Rätt. Att fira mångfald berikar allas erfarenheter i ett samhälle. Jag håller med. Det är viktigt att vi stöder politik som skyddar kulturella sedvänjor. Absolut. Vi måste se till att alla röster hörs och värderas. Lektion 18. Riktlinjer för flygplatssäkerhet. Det är viktigt att följa säkerhetsriktlinjerna när vi är på flygplatsen. Absolut. De är på plats för att hålla alla säkra under resor. Rätt. Enkla saker som att bära en mask och social distansering kan göra stor skillnad. Ja. Det handlar om att vara medvetna om varandras hälsa och säkerhet. Och att följa reglerna hjälper flygplatspersonalen att hantera passagerarflödet effektivt. Exakt. Det är viktigt att samarbeta för en smidig reseupplevelse. Plus att vara medveten om riktlinjerna kan hjälpa till att minska stress när du reser. Säkert. Att veta vad man kan förvänta sig gör resan mycket enklare. Jag är glad att vi båda prioriterar säkerhet när vi reser. Lektion 19. Håll dig motiverad. För att förbli motiverad är det viktigt att sätta upp uppnåbara mål. Absolut. Det hjälper att ha tydliga mål som du kan arbeta mot. Ja, och att dela upp större mål i mindre steg kan få dem att kännas mer hanterbara. Definitivt. Det ger dig en känsla av prestation längs vägen. Rätt. Att fira dessa små segrar kan dessutom öka din motivation ytterligare. Ja. Det är viktigt att känna igen dina framsteg, oavsett hur små. Jag tycker också att hålla mig organiserad hjälper mig att fokusera på mina mål. Absolut. Att ha en plan kan vägleda dig och hålla distraktioner borta. Låt oss göra det till en punkt att regelbundet kolla in våra mål tillsammans. Lektion 20. Spännande resplaner. Jag planerar en resa snart och det låter spännande.
Har du någon speciell destination i åtanke? Ja, jag har funderat på att besöka Japan. Det har funnits på min bucket list i evigheter. Det är ett fantastiskt val. Japan har en så rik kultur och historia att utforska. Absolut. Jag vill se körsbärsblommorna och besöka antika tempel. Det skulle vara vackert. Jag har hört att landskapet är fantastiskt på våren. Ja, och maten ska också vara otrolig. Jag kan inte vänta med att prova äkta sushi. Det låter läckert. Japan är definitivt ett paradis för matälskare. Säkert. Jag är också entusiastisk över att uppleva lokala seder och traditioner. Det kommer att bli ett äventyr för livet. Låt oss planera våra resor tillsammans för ännu roligare. Lektion 21. Indianstraditioner. Jag har läst om slättindianerna och det är fascinerande hur de hade ritualer och seder för jakt och krigföring. Ja, dessa traditioner var djupt rotade i deras kultur och spelade en avgörande roll för deras överlevnad. De kämpade hårt mot olika utmaningar för att skydda sitt land och sitt sätt att leva. Absolut. Det är inspirerande att se deras motståndskraft och vikten de lägger på gemenskapen. Rätt. Varje ritual hade ofta specifika betydelser och kopplade dem till sina förfäder och landet. Ja, det är en vacker påminnelse om hur kulturer kan hedra sin historia genom metoder och övertygelser. Att lära oss om dessa seder ger oss en större uppskattning för mångfalden av mänsklig erfarenhet. Definitivt. Det betonar också vikten av att bevara sådana traditioner för kommande generationer. Jag kunde inte hålla med mer. Det är avgörande att vi kommer ihåg och respekterar dessa rika historier. Lektion 22. Säsongsförändringar. Visste du att sommaren börjar i december och vintern börjar i juni på vissa ställen? Ja. Det är fascinerande hur årstiderna kan skilja sig åt beroende på var du befinner dig i världen. Exakt. Sydön är kallare än Nordön under denna tid, vilket är ganska intressant. Det är det verkligen. Jag kan inte tänka mig att fira jul under sommarmånaderna. Rätt. Det är en helt annan atmosfär, med grillar och strandutflykter istället för snö. Ja. Det gör mig nyfiken på hur andra kulturer anpassar sig till sina årstidsförändringar. Säkert. Varje region har sina egna traditioner som speglar klimatet och miljön. Ja. Det är fantastiskt hur geografi påverkar livsstil och fester. Jag skulle älska att uppleva en sommarjul någon gång. Det låter som ett roligt äventyr. Lektion 23. Höjdhoppstekniker. Jag har lärt mig om biomekaniken i höjdhoppstekniken, och det är verkligen spännande. Ja. Fysiken bakom det är ganska fascinerande. Visste du att Fosbury hävdade att hans teknik var rent intuitiv? Jag hörde det. Det är intressant hur ibland stora innovationer kommer från instinkt snarare än strikt träning. Exakt. Hans tillvägagångssätt revolutionerade sporten och förändrade hur idrottare hoppar idag. Rätt. Det visar bara att kreativitet och intuition kan leda till anmärkningsvärda genombrott. Ja. Det får mig att undra hur många andra sporter som kan ha nytta av ett sådant innovativt tänkande.
Säkert. Att anamma nya metoder kan ofta ge idrottare en konkurrensfördel. Absolut. Det är spännande att tänka på hur sport kommer att fortsätta att utvecklas i framtiden. Jag kan inte vänta på att se vilka nya tekniker som kommer att dyka upp härnäst. Lektion 24. Utforska staden. Jag vill utforska staden och åka på friluftsturer i helgen. Jag också. Det låter som ett perfekt sätt att njuta av vädret och se nya sevärdheter. Absolut. Det finns så många parker och stigar som vi skulle kunna kolla in. Ja, och vi kunde hyra cyklar eller till och med rullskridskor. Det skulle vara så kul. Det är en bra idé. Jag älskar spänningen med utomhusaktiviteter, speciellt när solen skiner. Samma här. Dessutom är det ett trevligt sätt att hålla sig aktiv medan du njuter av den friska luften. Säkert. Låt oss göra en plan och bestämma vilka platser vi vill besöka först. Ja. Jag kan inte vänta med att upptäcka nya platser och skapa några fantastiska minnen tillsammans. Det kommer att bli ett äventyr. Jag ser fram emot det. Lektion 25. Balans mellan arbete och liv. Jag har märkt att det är svårt att stänga av när mitt arbete alltid är i sikte. Jag förstår helt. Det kan vara utmanande att skilja arbete från privatliv, särskilt med distansarbete. Exakt. Ibland känner jag att jag alltid är på, även under min stilleståndstid. Ja. Att sätta gränser är så viktigt för mental hälsa och allmänt välbefinnande. Rätt. Jag kommer ofta på mig själv med att kolla e-post även när jag borde koppla av. Det är en vanlig kamp. Kanske kan det hjälpa att ställa in specifika arbetstider. Ja. Att skapa en avsedd arbetsyta kan också göra skillnad. Absolut. Det handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig för att skapa den balansen. Jag håller med. Att prioritera personlig tid kan leda till ökad produktivitet när jag arbetar. Lektion 26. Bekvämlighet och bekymmer. Jag tycker att online-shopping är så bekvämt. Det sparar så mycket tid och ansträngning. Jag håller med, men ibland oroar jag mig för att tappa den personliga touchen av att handla i butiker. Det är en giltig oro. Det är något speciellt med att prova saker och känna materialet på egen hand. Ja, och interaktion med säljare kan ge värdefulla insikter och rekommendationer. Exakt. Det kan också vara en rolig social upplevelse att shoppa med vänner eller familj. Rätt. Även om bekvämligheten är stor, bör vi inte förbise glädjen av personlig shopping. Jag tror att en balans mellan båda alternativen kan vara det bästa tillvägagångssättet. Absolut. Att blanda shopping online och i butik kan maximera bekvämligheten och njutningen. Det ska jag ha i åtanke nästa gång jag handlar. Lektion 27. Produktrekommendationer. Har du några rekommendationer på nya prylar? Du bör prova den senaste modellen från det populära teknikmärket. Den har utmärkta recensioner. Verkligen. Jag har hört bra saker om deras produkter. Vilka egenskaper sticker ut? Batteritiden är imponerande och kamerakvaliteten är förstklassig. Det låter perfekt.
Jag älskar att ha en pålitlig kamera för mina resor. Ja. Den fångar minnen vackert, och klarheten är anmärkningsvärd. Jag är definitivt intresserad. Jag ska leta efter det på nätet och jämföra priser. Bra idé. Det är alltid smart att leta efter det bästa erbjudandet. Tack för tipset. Jag uppskattar dina rekommendationer. Lektion 28. Tysta stunder. Sedan satte jag mig för att läsa en bok. Huset var tyst, mycket tyst. Det låter lugnt. Ibland kan lite lugn vara uppfriskande. Ja, det är skönt att få de där stunderna att fly in i en annan värld genom att läsa. Absolut. Det är ett bra sätt att koppla av och varva ner efter en hektisk dag. Jag håller med. Plus, att gå vilse i en bra historia kan transportera dig till en annan plats. Exakt. Har du en favoritgenre du gillar att läsa under lugna stunder? Jag tycker om mysterier. De håller mig engagerad och gissar till slutet. Det är ett roligt val. Jag älskar en bra plot twist själv. Ja. Det gör läsupplevelsen ännu mer spännande. Lektion 29. Att lösa situationer. Jag förstår att vi har en situation att ta itu med, och vi kommer att göra vårt bästa för att lösa det snabbt. Ja, kommunikation är nyckeln till att hitta en lösning som fungerar för alla inblandade. Absolut. Det är viktigt att lyssna på alla perspektiv för att förstå problemet fullt ut. Ja, att samla all information hjälper dig att fatta välgrundade beslut. Jag håller med. När vi har klarhet kan vi vidta åtgärder mot en lösning. Exakt. Att arbeta tillsammans som ett team kommer att leda till bättre resultat. Jag är övertygad om att vi kan hantera det här effektivt om vi håller fokus. Jag också. Låt oss hålla kommunikationslinjerna öppna när vi går framåt. Ja, det kommer att säkerställa att alla känner sig hörda och värderade under hela processen. Lektion 30. Utforska stadskärnan. Eftersom vi vill utforska stadens centrum, föreslår jag att bo nära där. Det låter som en bra plan. Det kommer att göra det enkelt att komma åt alla huvudattraktioner. Exakt. Att ha nära till allt kommer att spara tid och energi under vår resa. Ja. Dessutom kan vi ta lugna promenader för att upptäcka nya platser längs vägen. Jag älskar den idén. Det ger oss en chans att insupa den lokala atmosfären. Definitivt. Och vi kan hitta bra restauranger och butiker att besöka i närheten. Absolut. Det är alltid trevligt att ha alternativ inom gångavstånd. Ja. Jag är exalterad över vårt äventyr och kan inte vänta med att utforska tillsammans. Jag också. Låt oss slutföra vårt boende så att vi kan börja planera vår resplan.